Jag heter Dror Feiler. Jag är född i Israel 1951. När jag var 18 år gjorde jag 3 års militärtjänst i israeliska armén som fallskärmsjägare. Jag kom till Sverige när jag var 22. Innan dess har jag vägrat tjänstgöra i ockuperat område. Jag var 19 år då. Jag blev satt i fängelse för det. Men ja, jag klarade den också. Jag kom till Sverige, jag studerade på musikhögskolan. Jag är musiker och tonsättare till yrket. Men jag har alltid varit en politisk aktivist. Och mycket av min verksamhet har faktiskt varit Israel-Palestina-konflikten, för jag kommer därifrån, och Colombia. För jag har varit många gånger i Colombia och fick lära mig mycket, varit i djungel hos FARC-gerillan, gjorde en film om deras sånger, träffade många av deras ledare, Raul Reyes, Alfonso Cano, och pratade med dem om kampen, visionen för framtid, svårigheterna och sådär. Nu är de döda. Men kampen fortsätter. Och nu har vi fredsförhandlingar som jag är glad för. Jag ställer upp för Vänsterpartiet på EU-parlamentsvalet. Jag står på 5:e plats. Och jag hoppas att människor vill se mig i EU. Och jag tycker EU-parlamentsvalet är mycket, mycket viktigt. Och jag tycker att det är extra viktigt att vi som inte är födda i Sverige, vi ska gå och rösta. Det är för få av oss som gick och rösta för 5 år sedan. Och jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt att vi ska inte göra det igen. Att vi ska rösta och se till att de som vi sänder till EU-parlamentet ska bli de som representerar de saker som är viktiga för oss. Som till exempel antirasism, internationell solidaritet, global rättvisa, kultur och förstås flyktingpolitik. Och jag tycker det talas lite för lite om det i EU-valdebatten. Så i mina valmöten och i min valturné talar jag mestadels om det. Och väldigt lite om svenska problem och svenska saker. För att de ska man pratas, tror jag, sen när det blir riksdagsvalet. Känner du att det är extra viktigt nu i år att man går och röstar? Ja, jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt. Vi har faktiskt en fascistisk våg över hela Europa. Och i Sverige har vi Sverigedemokrater som mobiliserar starkt inför EU-valet. Och det är faktiskt vår plikt att se till att de ska bli så svaga som möjligt. Och det finns 2 sätt för oss att få dem svaga i EU-parlamentet. 1, att debattera, diskutera och övertyga folk inte rösta på dem. Och 2, att vi ska mobilisera så många som möjligt, de som kanske har tänkt inte rösta, för att också gå och rösta. Då kan vi minska deras inflytande. Gör vi inte det, riskerar vi att det blir väldigt stark representation för Sverigedemokraterna. Och de tillsammans med många, många andra partier i Europa kan bilda en väldigt, väldigt farlig högerblock som tillsammans med konservativa partier kan bli väldigt, väldigt stor och stark och kommer göra hela EU till en brunsörja. Och det tycker jag måste vi alla tillsammans sätta stopp för. Sen finns det också vikt i att EU-parlamentet för första gången efter det här valet kommer ha mer att säga till i politiken. Förut kunde kommissionen och ministerrådet göra som de ville. Även om parlamentet röstar för någonting, de kunde bara bortse från det. Nu har parlamentets möjlighet att ta beslut som är bindande har blivit större. Så på det sättet tror jag också är viktigt att man har en internationalistisk representation. Man ska ha parlamentariker som tänker på världen, på relation EU och världen, och inte bara relationen mellan länderna som är i EU. EU håller på att bli någon slags mini-USA, en fästning mitt i världen som på något sätt går ihop med USA för att utnyttja tredje världen och inte låta dem komma hit samtidigt. Så jag tror att det är det vi måste ha, människor som kommer till EU. Såna måste vi ha där. Apropå Sverigedemokraterna, de mobiliserar väldigt mycket nu med sina propaganda. Mm. Men det är ändå 10% av folket eller befolkningen som röstar på dem. Mm. Men jag säger, det enda sättet att man ska tolka sig att vi lever i en tider där den illiberala politiken över hela Europa och i Sverige har orsakat att klyftorna ökar. Det finns rikedom omfördelas till de rikas. Alla sociala säkerhetsnät håller på att gå sönder.
Välfärden trasar samman. Människor lever i osäkra tider. I osäkra tider och när människor är fattiga och har ingen hopp. Är det väldigt lätt att sälja till dem ideologier som säger att det är någon annans fel. Att det är någon annan som tar det. Men de pekar inte ut bankerna eller direktörerna. De pekar ut invandrarna eller de andra lata eller grekerna. Och det är det som gör att det blir väldigt farligt. Men vi måste delvis försöka visa till människor sambandet mellan nyliberalismen, fattigdom, nedmontering av välfärdssystem och hur det utnyttjas av tillsammans Sverigedemokraterna. Men vi måste vara på gatorna och propagera och prata. Och vi måste också vara tillsammans med dem som är där nere. Vi kan inte stå här uppe och snacka med dem. Vi måste vara på gatan. Om det demonstreras mot Sverigedemokraterna och man ligger på gatan i Jönköping, då måste vi ligga där. Jag var där och låg där tillsammans med dem för att visa till dem att jag, min kropp och deras kropp tillsammans ska vara en barriär mot fascismen. Då tror jag vi kan vinna över en massa folk till vår sida. Nu är apropå något som är väldigt aktuellt och hett också. Det är det att Jonas Sjöstedt, han har liksom ställt sig emot ungdomsförbundet i partiet. Och det var på grund av den här demonstrationen. Så Jimmy Åkesson var där och talade. Och då var det medlemmar av Vänsterpartiet, ungdomsförbund, som demonstrerade. Ja, de ställde sig emot med ryggarna. Men inte bara det, de stod med ryggarna, de skrek, de spelade instrument. De gjorde allt de kunde för att störa honom. Men de hindrar inte det honom. Han kunde ha hålla sitt tal om han ville. Men han ville inte hålla sitt tal bland annat på grund av att det fanns nästan inga anhängare till honom där. Nästan alla som var där var motståndare till honom. Då förstår jag att han inte ville hålla tal. Speciellt när han blir störd. Och jag tycker att det som Jonas Sjöstedt gjorde, det var ett stort misstag. Jag tycker att han skulle välsigna den aktion som var civil olydnad, icke-våld aktion. Det är precis det vi efterlyser. Låt oss med civil olydnad, med icke-våld, stoppa fascismen. Vi ska inte bli som fascisterna. Vi ska inte använda våld mot dem. Självklart har vi rätt att försvara oss om de angriper oss med våld. Men så länge inte de börjar med våld, då börjar vi inte. Men vi inte avser oss rätten att protestera och försöka stoppa dem med icke-våld. Och det tycker jag borde Jonas Sjöstedt tänka två gånger innan han sagt det han sagt. När det gäller immigrationspolitiken, vad föreslår Vänsterpartiet i parlamentet? Vad kommer ni att föreslå? Det viktigaste är att människor kan söka asyl och visum i sina hemländer. Nu säger Sverige så här. Om ni kommer hit, när ni kommer på svensk mark, då kan ni söka visum. Då gör man att tusen och åttiotusentals flyktingar som lever i misär tar vilka risker som helst. Just för att komma på svensk mark, för att kunna söka den. Jag tycker att de borde kunna söka den i ambassaderna i Turkiet eller Egypten. Eller var de befinner sig. Och inte behöva riskera att åka på båtar som är dåliga och drunkna. Och utsätta sig för smugglare som hjärtlöst stjäl allt de har. Så jag tror att första grejen man ska göra, det är att man kan söka asyl. Och visering på de länder de befinner sig i, det första. Det andra är att vi ska försöka öka kvoten av flyktingar. För även om vi ser att Sverige har tagit många flyktingar, vi har tagit 50 000 förra året eller vad det var. Vi ska inte glömma att Jordanien har tagit 1 miljon och Turkiet har tagit kanske 2 miljoner eller 3 miljoner. Så det är siffrorna som betalar sitt eget språk. Och jag menar, vi har råd att ta lite mera flyktingar och vi borde göra den. Och sen borde vi se till att andra länder i Europa också gör sin plikt. Jag menar, jag tror att Estland har tagit 100 stycken och Finland har tagit 1000 eller något sådär. Så det finns mycket att göra. Men det viktigaste är, enligt internationell lag, vi är skyldiga att ge skydd åt människor som är på flykt. Och människor som det är risk för deras liv och hälsa. Så, vi borde följa internationell lag och vi borde se till att viseringen blir mer human. Och när det gäller jobbpolitik då? Kan man ha några... Men nu är det EU.
Och EU har, vi vill inte att EU ska ha med svensk geopolitik att göra. Vad som vi vill ha en social kontrakt, det vill säga att det ska finnas en minimum över hela Europa. Vi vill också att, att i Sverige ska arbetslagar, svenska arbetslagar och regler gälla. Det vill säga man kan inte dumpa priserna. Man kan inte ta en snickare från Makedonien hit och ge honom väldigt, väldigt lite betalt. Han måste få svenska löner när han bor jobba i Sverige och inte makedonska löner. Men vi håller på hela tiden med balansgång. För vi är emot överstatlighet. Vi vill inte att EU ska stifta lagar som ska binda olika länder i en enda system. Eftersom vi är olika. Länderna är olika, arbetsmarknaden ser på olika sätt, kulturen ser annorlunda ut. Och därför passar inte att ha en enda sätt över hela Europa. Vi tycker att närhetsprincipen ska gälla. Det vill säga besluten ska tas så nära som möjligt medborgaren i fråga. Jag vill inte att Bryssel ska bestämma vilken kulturpolitik vi ska ha i Sverige. Jag tycker att det är bäst att vi ska bestämma det i Sverige. För vi kan språket, vi kan traditionen, vi kan historien. Vi vet de problem som finns. Och de tillsammans, med den kunskap kan vi tillsammans skapa en kulturpolitik. De byråkrater i Bryssel kan väldigt lite om det. Vad är det som ska bestämmas från Bryssel och vad ska bestämmas här? Alltså vissa saker till exempel, om man säger att jag tycker att miljö, alltså luften, miljöförstöring i luften kan inte bestämmas av ett land. Eftersom vi kan ha hur fina bestämmelser här, men om Polen eller Tyskland släpper hur mycket koldioxid som helst, då blir det smutsigt i alla fall. Så att i sakerna som är av internationell karaktär, av global, mer global karaktär, måste vi hitta globala eller kontinentala lösningar. Och när det gäller NATO till exempel? NATO, Vänsterpartiet är absolut emot NATO. Vi ska inte ha någon militär försvar tillsammans med massa länder. Vi måste ha eget försvar. Jag tycker det är farligt med stora militära block. Vänsterpartiet är absolut emot NATO. Varför ska man rösta på Vänsterpartiet? Varför ska man rösta på dig? Alltså jag säger att man ska rösta på Vänsterpartiet. Vänsterpartiet i princip är emot överstatlighet. Vill man inte att EU ska förvandla till Förenta stater Europa? Vill man att vi ska ha samarbete med nationer men vi ska inte bli utsatta till överstatlighet? Då ska man rösta Vänsterpartiet. Vill man rösta på ett parti som är emot nyliberalism, som är en ekonomisk projekt som dikterar allt ekonomisk politik i EU, då ska jag rösta på Vänsterpartiet. Och vi vet, vi var emot EMU, monetära unionen, vi var emot euro och vi hade rätt. De länder som har gått med euro, de fick ett helvete. Tack vare att vi stod utanför kunde vi relativt sett komma undan och relativt sett har vi en ekonomisk självständighet. Skulle vi bli bunden till centralbanken i Frankfurt, då skulle vår situation vara mycket, mycket sämre. Så vill man behålla svenska möjlighet att styra över sin egen ekonomi, så kan man rösta för Vänsterpartiet, för vi är emot EMU och vi är emot valutaunionen. Och sen tycker jag att Vänsterpartiet är det enda parti som är för internationell solidaritet, global rättvisa. Vi vill inte bygga fästning i Europa. Vi vill bara att Europa ska bli en del av världen. Ska relatera till världen, inte bara till USA. Vi är faktiskt en av de få partierna som är mot frihandelsavtalet med USA. Vi vet att frihandelsavtalet med USA är stor fara för demokratin i Europa. Frihandelsavtalet med USA ger storföretag rätten att stämma staten om de förlorar pengar på grund av statliga lagar. Till exempel om vi stifta en lag som sänker vinsterna för tobaksbolagen, kan tobaksbolagen sen stämma svenska staten för att få kompensation för de förlusterna. Det vill säga, intressen som ligger hos bolagen är viktigare än intressen som ligger i våra demokratiska valda parlamentet. Storbolagen kommer på något sätt kunna pressa stater för att de inte gillar vissa demokratiska beslut. Och det är livsfarligt för demokratin. Så Vänsterpartiet är väldigt starkt motståndare för den. Det är inte så att vi är motståndare mot för handel. Vi tycker att handel är bra. Vi vill ha handel. Men vi måste ha rättvis handel.
Vi måste handla som tar hänsyn till miljön. Det finns många saker som vi tycker är viktiga. Men det viktigaste är att man ska titta på helheten. För jag menar, om vi ska köpa saker från Spanien, morötter. Varför ska vi köpa morötter från Spanien? Och transportera genom hela kontinenten. Alltså handel, ekologi, budget, arbetslöshet, allihopa är, hör ihop. Det går inte att separera. Centralbanken i Frankfurt är en institution som till exempel har i sina stadgar att bekämpa inflationen. Och det i sin tur betyder att de behöver inte bekämpa så mycket arbetslöshet. Arbetslöshet är bra utifrån deras synvinkel, för den pressar ner inflationen. Så vi är emot den här monetära politiken som förs av centralbanken. Så därför ska man rösta på Vänsterpartiet. Varför ska man rösta på mig? Ja. Det är en känslig fråga. Vi, i princip är vi inte för personval. Men jag måste säga att jag är aktivist. Jag är inte politiker. Jag har aldrig varit politiker. Jag är 62 år och jag har jobbat med politik och med aktivism. Men jag har aldrig varit politiker, proffs eller yrkespolitiker. Och jag tycker det är också viktigt att jag ser på politiken på ett annat sätt. Jag ser på politiken utifrån det liv jag har levt. Jag ser på politiken från aktivistisk synvinkel. Jag ser på politiken att utan aktivism utanför parlamentet kommer aldrig parlamenten tjäna folket. Vi måste hela tiden ha politiskt tryck på våra parlament, både riksdagen och EU-parlamentet. Från aktivister, från människor som ser vad de vill och får de inte som de vill då demonstrera, agera med civil olydnad. Precis på samma sätt som vi gjorde när vi åkte med Ship to Gaza, som jag är en av dem som tog initiativ till. Vi såg att EU-politikerna pratade om internationell lag, om mänskliga rättigheter, allas lika värde. Men likförbannat accepterade de att Israel isolerar 1,5 miljon människor i det som man kan kalla världens största utomhusfängelse. De gjorde ingenting. Då bestämmer de, okej, vi tar en båt, vi åker till Gaza, vi försöker bryta blockaden. Vi kanske inte bröt blockaden. Vi kanske inte nådde Gaza, men vi nådde hundratusentals människors hjärta. Miljoner människor blev medvetna om Gazabornas situation. Den stöd vi har fått från svenska folket visar att människorna har förstått problemet och de vill att blockaden ska upphöra. Så jag menar, genom den kan vi sätta press på politikerna. Precis så tycker jag att man ska föra politik. Och om jag, mot alla odds, skulle jag säga, kom in i parlamentet, då skulle jag vilja ta in gatan i parlamentet och jag vill ta parlamentet ut på gatan. Det vill säga, jag vill att allt som händer i parlamentet ska människorna utanför parlamentet få veta om. Det är mycket som pågår där som vi har ingen aning om. Och det måste, vi måste få slut på den. För det gör att människor inte går rösta. De kan inte rösta om saker de inte vet. Så det är vår skyldighet om vi blir valda att informera folk. Jag säger nästan extremare. Jag lovar att läcka allt vad jag hör. För jag tycker att alla människor måste ha rätt att veta det. Sen vill jag också få aktivism in i parlamentet. Jag vill tala till dem. Vi, folket och vi och jag kommer aldrig acceptera lagar som per definition är omoraliska. Vi kommer protestera på alla sätt och vis. Det är inte bara, vi kommer inte sitta och rösta ja eller rösta nej. Det är inte så. Det är kamp som pågår och kampen ska ske på gatan och i parlamentet. Det är därför jag vill åka dit. Ja, men det är väldigt bra. Det tack. Ja. Det behövs lite att man rör om i grytan. Precis. Jag vill vara grus i maskineriet. Jag vill störa denna harmonisering av dåliga beslut. Precis, bara eftersom du är kulturmänniska. Mm. Varför är kulturen viktig i ett samhälle? Du vet, Winston Churchill, som var premiärminister i England under andra världskriget, i en debatt krävde vissa i parlamentet att man ska sänka kulturanslagen under kriget. De sa, vi är en krig, vi har inte råd. Då sa Winston Churchill, nej, vi ska höja. Vad är det vi försvarar? Vi försvarar inte jord eller stenar, vi försvarar vår kultur. Vi försvarar vårt sätt att leva. Kulturen är det som formar oss som människor och vårt sätt att leva. Därför kulturen är så viktigt. Därför får vi inte låta kulturen utsättas för marknadskrafterna. Därför måste vi se till att vårt sätt att stödja kultur
ska bli ännu bättre än vad det är idag på grund av 8 års av nedskärningar och rasering av den kulturstöden och så vidare. Och sen finns en annan aspekt. Vi lever i en globaliserad värld, vi lever i en europeisk union. Den tendens gör att människorna längtar efter identitet. Precis som den första frågan. De vill veta vem man är. De vill veta vad är våra rötter. Hur lät vår musik för 100 år sedan? Vilka böcker läste våra förfäder? Eller hur levde de? Det är en del av kulturen. Om vi inte tar hand om dem, vi på vänsterkanten, vi som är progressiva, då kommer nationalisterna och fascisterna ta hand om kultur. De kommer säga att det är vi som är svensk kultur. Det är vi som representerar svensk kultur. Det är vi som är de som stoppar dålig inflytande om kultur. Därför måste vänster värna om kultur. För kulturen är en del av oss. Vi är en del av kulturen. Och vi ska absolut inte få lämna den över till de här krafterna. Därför tror jag kulturen är oerhört viktig på det sättet. Sen finns en aspekt till. Kulturarbetare är människor som skapar opinion. Kulturarbetare på alla sätt. Målare, videokonstnärer, musiker, poeter, författare. De skapar opinion. Vi behöver sådana människor. Vi som i vänster måste ta dem närmare oss. Vi måste visa dem att vi bryr oss om kulturen. Vänsterpartiet till riksdagsvalet har ett löfte att 1% av budgeten ska gå till kulturen för nästa 4 år. Eftersom vi är helt medvetna att det behövs mycket, mycket mer stöd och styrka i kulturlivet. Så kulturen är otroligt viktig. Hur mycket har det gått nu till kulturen? Jag tror det är 0,7 eller 0,65%. Och om man går till 1%, då blir det 500 extra miljoner per år i 4 år. Och det är en ansenlig summa.